Ser ni hur hundens nos eller näsborre är utformade här? Så att vi har själva näsborrehålan här och sen så har vi det här som går ut här. Det är för att när hunden andas in så andas den in här. Och när den andas ut så andas den ut här. Vilket gör att när en hund söker rätt väg ändå så stör inte utandningen doftmolekylerna som ligger framför hunden. Så att här andas hunden in doftmolekylerna och sen så andas den ut dem åt det där hållet. Så att de inte liksom föser bort doftmolekylerna genom att andas ut. Det de också gör som är helt fantastiska som vi inte kan göra, det är att när vi andas in så går allting via våra näsa och sen ner i lungorna. Och sen när vi andas ut så går det ut ur lungorna och ut ur våra näsa. När hundar andas in så går en del in i en håla bakom näsan som jobbar med själva doften. Och sen så går syret ner i lungorna. Så att hunden andas och doftar samtidigt. Och när hunden sen andas ut så andas den bara ut syredelen, inte doftdelen. Den stannar där inne. Så kan man fortsätta att jobba med det. Det kan inte vi göra. Vi andas ut doftpartiklarna också. Men det gör inte hundar. Hundars näsborrar. Kan jobba oberoende av varandra. Så att en hund kan känna ur sin vänstra näsborre doftmolekyler från ett ämne. Och ur sin högra näsborre doftmolekylerna från ett annat ämne. Kan inte vi heller göra. Allting blir bara en salig röra hos oss. Så att hunden kan känna. Om vi sätter dig en korvbit där och eukalyptus här, så kan hunden känna min hund skulle gå åt det hållet. Men den kan känna vilket hund den borde gå, eller vilket hund den borde gå. Så de kan jobba helt oberoende av varandra med en näsborre i taget. Så att hundar har under flera hundratusentals års evolution blivit formade till att bara skapa för en sak egentligen, och det är att nosa. En tredjedel av deras hjärna är tillägnad på att jobba med nosen. Deras nos är så välutvecklad att de kan jobba med inandning och utandning olika. Två olika näsborrar oberoende av varandra. De kan känna doften av någonting på flera kilometers avstånd. Att nosa är hela deras värld. Hela deras värld. Vilket också sätter i perspektiv när vi promenerar våra hundar och blir irriterade för att de vill stanna och lukta på någonting var femte sekund. Ja, det vill de. Det är det de är skapade för.